börja med att tacka Bengt och kompanen för att vi fick komma hit. Och det känns väldigt trevligt att få förband till Sinica här. Men vi har fått 5 minuter för att beskriva ett projekt som syftar till att skapa tillväxt från det andra hållet, om man säger så. Bengt pratar om 3000 anställda i ett svep. Och jag och min kollega Liselott Bruse, vi brinner för de mindre företagarna. Så vi har startat upp nu ett eget bolag för att försöka bidra till att skapa tillväxt från det hållet då. Och då har vi fått förmånen att lämna anbud på ett projekt som Skellefteå kommun har som ett del i smart tillväxt. Och vi har vunnit upphandlingen och nu ska vi jobba med de här entreprenörerna. Och vår bild av de här små bolagen är att det finns en otroligt stor potential i de bolagen. Vi är ganska övertygade om efter våra, ja, vad kan vi ha, 40 år tillsammans i branschen när vi har jobbat som ledare och affärsutvecklare med den här typen av bolag, att som sagt potentialen är stor ur samhällets perspektiv, men vi ser också att det finns väldigt stora utmaningar för entreprenörerna. De tror jag i väldigt, väldigt många fall är stressade och springer på varenda dag för att hinna det de skulle ha gjort igår. Och det vi vill är att försöka, kan du hoppa vidare, tack. Det vi vill med vårat projekt är att försöka få dem att lyfta blicken. Vi är helt övertygade om att det är nödvändigt. Så att vi tänker här i dagarna, början på nästa vecka, slut på nästa vecka, skicka ut ett utskick till 1800 företagare i Skellefteå kommun och bjuda in dem till en inspirationsföreläsning. Och då pratar vi om de minsta företagen. Thomas pratar om mikroföretag, 1-9 anställda. Vi har valt att skicka ut till lite fler då. Men det är den målgruppen vi vänder oss mot. Vi kommer ha inspirationsföreläsningar på 6 ställen runt om i kommunen. Det vi vill syfta till att vrida och vända på lite olika perspektiv så att vi ska få alla er entreprenörer och alla entreprenörer som ni känner att fundera på, går det att göra saker lite smartare? Vi är ganska övertygade om att det går att göra lite smartare. Vi är också ganska övertygade om att det kanske inte krävs så hiskeligt mycket för att man ska åstadkomma en ganska stor förändring. Kort sagt, vi vill ut till så många som möjligt på de här föreläsningarna, ska jag säga, inspirationsföreläsningar. Sen så har vi fått förmånen att köra 10 stycken företagsgrupper under nästa år, eller fram till nästa sommar. Det vi ska köra en process med 7 företag i varje process har vi tänkt. Vi kommer att ha 3 halvdagsträffar där vi börjar med att fundera på vart är vi någonstans. Vi som entreprenörer. Någon form av nuläge. Sen så kommer vi jobba en halvdag med vart är vi på väg någonstans. Vi ska ju prata om sport här och det tror jag mig kunna säga att ingen blir bra, riktigt bra idrottare om man inte vet vart man är på väg någonstans. Samma sak gäller ju entreprenören. Underlättar alla beslut man fattar om man vet vart man är på väg någonstans. Vi kommer att vrida och vända väldigt mycket på affärsmodellen. Vem är våran kund? Varför är våran kund? Vad har vi för erbjudande till den kunden? Borde vi tvista erbjudandet lite grann? Eller är det kanske andra kunder som vi borde sälja till? Och så tredje gången när vi träffas i den här gruppen, då kommer vi att göra färdigt en plan som man kan gå ut sen och försöka sätta igång det förändringsarbetet. Så träffas vi 2 gånger till för att liksom se till att det händer där ute då. För vi gör det här med tron att det finns en väldigt stor potential. Vi vet att det är svårt med förändringsresor, det vet ni alla som har provat att börja träna mer eller gå ner i vikt eller så. Det är lätt att säga, men man ska göra det. Och det är det vi ska försöka hjälpa till med. Vi har tryckt upp några visitkort som vi kommer att försöka dela ut till er. Som vi vill att ni ska ta med er. Fundera på om ni känner någon företagare som skulle kunna ha nytta av det här. För det här är ju ett projekt som vi gör som sagt tillsammans med.
Just ja, tack. Sista steget i den här tratten som är att de företag som har absolut störst potential av de här 70, de kommer få ytterligare individuell rådgivning. Då. Och som sagt, syftet utifrån kommunens sida är ju att vi ska försöka skapa tillväxt. Så börjar vi informera alla, sen kör vi den här processen för 70 företag och sen 10-15 kommer att få ytterligare rådgivning. Då. Nu, tack. Och det här är ju ändå en del i det här projektet Smart tillväxt som kommunen har. Tillsammans med några andra aktörer. Det här är det vi hoppas att entreprenörerna har med sig när de kommer ifrån det här. Och nu står jag här och säljer. Och säljer det gör ju alla som står här. Och det jag försöker få hjälp av er och göra är ju att hjälpa Skellefteås näringsliv och ta nästa steg. Och då är det alla som har tips, kom till oss eller prata med entreprenörerna.